Gott nytt år. Ja, gott nytt år. Alltså, är det bara jag eller är det ganska så töntigt med så här fyrverkerier och sånt? Nej, alltså jag håller verkligen med. Alltså, det är en tradition och sånt. Det är inget för mig, och sen så är det så himla dyrt också. Ja, absolut, ja. Kunde inte hålla med mer. Ja, ingenting för mig. Men, vad är det här? En liten, hitta en liten smällare fick jag. Visste jag inte ens att jag hade. Nej men oj då, se där. Ja, men nu när jag ändå har den så, man kanske kan ta och smälla den ändå. Ja, du har ju den ändå, så ja, det kan du ju göra. Eftersom jag bara har den. Ja, det här är verkligen inte min grej, alltså, bara så du vet, men ja. Fan vad dålig, eller hur? Så töntigt. Men när jag såg den så kom jag tänka på att jag också har en liten smäller här. Oj, fickan sådär hoppsan liksom. Jag tar och smäller den också då. Jo, men gör det eftersom du råkade ha den av en slump. Upp. Då Upp. Ja, också väldigt dålig. Men fortfarande lite bättre än din, eller hur? Ja, men vilken tur då att jag råkade ta med mig den här. Som av en slump då, den flyger faktiskt upp i luften. Så den är ju bättre än din. Oj. Ja, imponerande va? Ja, jätteimponerande. Men dock, kanske lite liten ifall man jämför med den här. Som jag bara råkar ha med mig. Wow! Ja, verkligen. Jättecoolt, Victor. Om man då gillar raketer som bara innehåller en raket i sig. Alltså, det är ju ingenting i jämförelse med den här raketen som innehåller 10 raketer i en. Ja, 10 gånger så bra. Det här lådan innehåller 1000 raketer! 1000 gånger så bra! Ja, den här lådan innehåller också 1000 raketer. Det är precis lika mycket som min låda. Var jag klar? Nej, 1000 raketer som när de sprängs blir en fotorealistisk bild utav Sveriges fyrverkerikonung. Dynamit, Harry. Alltså, du har ingen aning om hur mycket den där kostar att tillverka, Victor. Knappast mer än en människas liv, Emil. Va? Här har jag byggt en raket av vår bästa vän Joel, vars liv är ovärderligt. Hej då, Joel. Han är död, Emil! Ja, en person, alltså det är ingenting i jämförelse med den här atombomben. Finland kommer aldrig bli sig likt igen. Något annat aldrig kommer bli sig likt igen är månen, Emil. År av min och NASAs tid gick åt det och 20 miljarder miljoner kronor. Försök toppa det. Vad är det där för någonting? En liten grej bara. Men den där stubinen går ju rakt ner i marken. Du tyckte att det var ganska coolt, va, när du sprängde månen. Jag tror nog att det här kommer vara lite coolare. Gott nytt jävla år. Vad fan händer inget? Så där kan det ju tyvärr gå. Om ni inte redan gjort det så prenumerera gärna på vår YouTube-kanal I Just Want To Be Cool. Gilla gärna den här videon för det gör oss så glada. Och kom ihåg att vi har en app. Här finns en till sketch, här finns vår andra kanal. Klicka. Tack för mig.